2 personer har skjutits till döds och ytterligare 2 personer har skadats efter en skottlossning här på en pub i centrala Sandviken. De döda är män i 20- och 70-årsåldern och de skadade en man i 20-årsåldern och en i 45-årsåldern. Det var strax efter klockan 10 på torsdagskvällen som polisen larmades till platsen. Strax efter klockan 1 på natten uppgav polisen att flera personer förts till sjukhus. Här jobbar polisens tekniker inne i pubbens lokaler. Polisen utreder om händelsen har koppling till andra skjutningar och våldsbrott i Sandviken. Ingen person är gripen för skjutningen och polisen uppmanar därför vittnen att höra av sig om man har någon information om händelsen.